till Ina Nordin i Blekinge i Guttamåla gamla skola. Och det är tänkt att jag nu här i covid-tider ska göra online-lektioner som i lera som du kan titta på så att du kan jobba med lera hemma. Och det här är min presentation av mig själv. Jag började med keramik för 35 år sedan ungefär på fritidsgårdar nere i Lund. På den gamla goda tiden hade nästan alla skolor en ugn, alla fritidsgårdar hade en ugn. Och det var där som jag lärde mig keramik, därför att jag blev ansvarig för keramikugnen. När jag inte håller på med keramik så är jag lärare och fritidspedagog. Och för lite mer än 10 år sedan så startade jag ett eget företag där jag lär ut keramik. Och det är så jag har försörjt mig de senaste 10 åren genom att vara professionell keramiklärare. Och det företaget jag startade heter Känslans verkstad. Till min keramikverkstad kommer det enskilda personer och det kommer grupper. Det kommer barn och det kommer äldre människor. Och det är väldigt intressant att få vara lärare till alla olika sorters människor. Några vet att de är duktiga på förhand med lera, men de allra flesta som har varit här på mina lektioner är normalbegåvade i sin hantverksskicklighet och sin fingerfärdighet. Genom att ha så väldigt många elever, som jag har haft tusentals elever på de här åren, så har jag lärt mig jättemycket av keramik just därför att jag har haft så många människor runt omkring mig som har jobbat med lera. Så att med det kan man säga att jag är självlärd genom alla de elever jag har haft. Den stilen som jag nu kommer till att berätta om i filmerna här framöver, den är min stil. Och min stil har blivit utvecklad i mötet med nybörjare. Därför att jag har sett att vissa saker går lättare för en nybörjare och andra saker är svårare. Så ge inte upp. Med min hjälp så kommer du att klara det. Och åldern är inte det som avgör om man kommer att klara av att jobba med lera eller ej. Utan det är mer motivationen. Alla keramiker har olika stil. Vissa gör på ett vis, andra gör på ett annat vis. Vad jag tycker saknas, det är keramiker som är lärare och som är duktiga på att vara lärare. Som har verkligen tänkt igenom vad det är som eleven behöver. Mitt lärande, så det jag får ut mest utav, det är att skapa självförtroende hos de som kommer till mig. Jag vill att de ska känna att de kunde göra mer än vad de trodde. Att det blev finare saker än vad de hade en aning om. Så med en bra keramiklärare kommer du att komma långt. Och jag hjälper dig hela vägen i allt vad du vill skapa. Svårigheterna som kommer till uppstå här är däremot hur kommer du till att hitta en brännugn för att bränna dina saker. Här i Blekinge så säljer jag den tjänsten att du kan bränna dina leksaker hos mig. Men bor du längre bort från Blekinge så behöver du kontakta olika keramiker för att höra om de säljer den tjänsten att bränna. Det går även att köpa små egna keramikugnar och ha, men det är rätt så komplicerat. Min förhoppning så här i början på filmandet, det är att det blir många som hittar de här videorna och att det är många som är med och stödjer det här projektet att lägga in keramikfilmer på nätet. Och för att jag ska kunna fortsätta att göra det så behöver jag din hjälp via Patreon. Klicka gärna på Patreon-länken
och följ instruktionerna och välj det som passar dig bäst. Och glöm inte heller att göra en subscribe. För vad jag har förstått så betyder det en del. Är du intresserad av lera och du har folk omkring dig som är intresserade av lera, dina barn, dina barnbarn, syskon eller vänner, så hoppas jag att du kommer till att klicka vidare bland mina videor och att ni verkligen kommer till att ha god nytta av det här. Och jag tackar på förhand för förtroendet. Hoppas vi ses snart igen.